Du gör inte sönder den här nu, va? Nej. Vi ska ha den, vet du. Kan du inte köra? Pimpa den här jävla cigarren nu. Du kommer att missa det. Nej då. Du är säker på det. Fan, vi kommer att missa det. Vi alltså, kör. Jag tänker brudar. Jag vill bli berömd. Vad är det för skivbolagsdirektör Max har släppat dit? Det var nog ingen direktör. Vi kommer komma för sent, jag känner det på mig. Vi kommer bli berömda, fattar ni inte? Nej, det kommer aldrig fram. Vi blir nya Backstreet Boys. Backstreet Brillen då, va? Vi får köra mycket hammar då, det är fina grejer. Då går jag och byter om. Jag går och byter om. Ja, ja. Nej. Du, får du in antalet här? Ja, men det är redan gjort. Herregud. Lille vän, du är ju som född till det här. Gud, vad deprimerande. Ja, men det är ju kul. Har fixat relät nu. Har du fixat pegasen eller? Kolla. Ja. Men vad är detta? Håller du på med den här jävla trumpeten? Du skulle fixa pegasen. Du vet att fan, det här är min kolofon. Ja, ja, men hur har det gått med pegasen då? Du vet att jag vill gå hem tidigare idag. Den illa hem någonstans. Vier Brillen, det är alltså ert band. Ja, ni förstår, de har ett outstanding koncept. Ja, jag har ju näsan för sånt här som ni förstår. Ja, men har du sett bilderna på henne? Jag menar, 50 kilo inklusive skolväska, det är givet. Han frågar ändå om hon kan sjunga. Det funkar ju för Britney. Jo, alltså min näsa då. Deras koncept är som om Boyson möter på Verammel, kan man säga. Väx upp, Dennis. Ni jobbar i skivbranschen. Vi sysslar inte med musik. Be Dennis ringa mig på måndag. Kan du ringa honom på måndag, Dennis? Tack. Ni har sett och hört tongångarna och Patricia-balletten. Nu tar vi 20 minuters paus och sedan så kommer Fibrillen. Vi drar om en halvtimme. De får köra potentiella hit först. De får köra potentiella hit först. Okej, men då säger jag till dem på en gång då. Ja. Ja. Jag gillar böglocken. Ja. Är det någon som har sett Vier Brillen? De måste upp på scenen nu! Men var är de någonstans? Packningar. Kan du bara fixa den där förgasen så vi får komma härifrån någon gång? Ja, jo, det ger sig. Hallå? Hallå? Vi stänger nu där. Men... är det akut? Du. En enda dag. En enda jävla dag vill jag sluta tidigare. Och så står han där och meckar med någon jävla trumpet. Jag spelar trumpet. Men nu, schyssta. Vi var på väg till spelning och vi har precis fått motorstopp. Motorstopp? Men vi är på en verkstad nu. De kan säkert fixa det, vet du. Ja, jag kan väl kolla på den. De åker till Stockholm om 30 minuter. Är ni inte här då så kan ni glömma kontraktet. Se bara till att allting är färdigt på scen då, så kommer vi innan du hunnit säga soundcheck. Ja, säg det ett par gånger till bara. Han fixar det. Nu är lysande, va? Jag kan lära kolla på den. Okej, vi värmer upp här då. Vi ska stå på scen innan 5:30. Hallå, lagar du cyklar? Har fått punktering? Nej du,
Ja, men vi kan låga cyklar. Här ser du. Varsågod. Och på publikens begäran spelar vi nu Vier Brillen cykelreparationsskola nummer 1. 2, 3, 4. Om du får punktering på din cykel, hjälper inte det att klaga sen. Ta fram ett par mejslar och skiftnyckel, det är inte så jävla svårt att laga den, nej. Med mejslarna så kränger du av däcket. Innerslangen är något du nu ska ta fram. Den läcker och du måste hitta läcket. Hålet kan vara pyttesmått och dolt av damm. Cykeln är en grunka som gärna ska funka förstås. Annars får man lunka, laga din punka med oss. Kom igen! Ta fram ett par fräscha lagningslappar. Välj en solution som är snabbverkande. Men om nu ditt hjärta häftigt klappar, är det bäst du tar dig något stärkande. Yes. Vänta lite grann mens limmet torkar. Sätt slangen på plats utan att skada den. Pumpa sen så mycket som du orkar, så är cykeln hel och du blir glad igen. Cykeln är en grunka som gärna ska funka förstås. Annars får man lunka, laga din punka med oss. Vad håller han på med? Om någon kallar mig för lilla vän en gång till så skriker jag. Lilla vän. Du muckar eller? Jag har svart bälte i lagerinventering. Mot mig. Vad ska du göra ikväll då? Jag ska inte göra någonting. Nej, inte jag heller. Ha, vi ses. Ja, visst vill du det. Sätter du förgasaren i citroängen eller jag fick en akut grej där ute? Ja, nej, jag måste bli klar här. Ja. Du, jag såg den minen. Kom ihåg att det är jag som är chef här. Och det är jag som gör någon nytta här och drar in några pengar. När jag är klar med den här saken här och får mitt patent på min uppfinning, då kommer jag att dra in mängder av pengar. Och då vet du, då ska jag ta Ada till Argentina och dansa tango, ja. Är du säker på att du är först med den där uppfinningen då? Ja, jag hade lite otur förra gången. Ja, gången dessförinnan och gången dessförinnan. Hade du inte något akut? Akut? Är det någon som är sjuk eller? Behöver du fråga? Jag hörde det där. Du, Bosse. När du är klar där ute så kan du gå hem så tar jag hand om citroängen imorgon. Vi har rätt bråttom. En gång till! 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 Hålla den tiden tag. En gång till! En gång till! Spela på ni. En gång till! En gång till! Kan vi inte göra fortsätta? I en slag, kanske? I en slag, ja. Ja, men den tar vi, den tar vi, den tar vi. 1, 2, 3.
Där står jag utanför dörren till min älskades krypin. Blommorna börjar att slakna och jag doftar lätt av gin. Varför är skjortan så klibbig och jag själv så finnig och ful? Varför fylls jag av ångest? Kärlek ska ju vara kul. I en slager är kärlek så lätt. Det går fort som en kyss i en port. Som en dans i en folkpark någonstans. Lyckan ler och allting känns rätt. I en slager är kärlek så lätt. När man sedan är gifta så börjar snart tristess. Vardagen fylls av måsten och badrummet av libress. När barnen blivit för många och man tappat intresset för sex, så stannar man upp och undrar, kärlek ska ju vara spex. I en slager är kärlek så lätt. Det går fort som en kyss i en port. Som en dans i en folkpark någonstans. Lyckan ler och allting känns rätt. I en slager är kärlek så lätt. Är du färdig? Ja, men gubbar, då hinner vi höja ett halv. Ja! I en slager är kärlek så lätt. Det går fort som en kyss i en port. Gubbar, jag höjer ett halv till! Ja, ja! Som en dans i en folkpark någonstans. Lyckan ler och allting känns rätt. I en slager är kärlek så lätt. Skåda! Den herregud, är den färdig? Ja, det är en given succé. Åh, vad fin den är. Ja, vi kommer tjäna pengar på det. Du är duktig, Kalle. Slang.
kan inte jag uppfinna något som inte redan är uppfinnat? Varför lyckas jag aldrig? Du delar inte det viktigaste. Det spelar ingen roll om man lyckas eller inte. Huvudsaken är att du har roligt. Ja, men jag vill ju... Ja, och njuter så länge du håller på. Ja, men jag vill ju ta det till Argentina. Så... Jag vågar ju ändå inte flyga. Ja, men till Argentina så vi kan lära oss att dansa tango. Du? Det finns Kolle ställer upp, han eldas ut av Adas blickar. Någonting har hänt, hon strålar som av sydländsk charm. Ada viskar kom, och när hon sen på häcken vickar, då ropar han olé och trycker henne mot sin arm. En tango i Göteborg, en studie i mänsklig hetsa, den sveper iväg din sorg och gör dina tankar lätta. Kom, låt oss aldrig förtvina, dansa på gator och torg. Eldig som i Argentina, en tango i Göteborg. Ada har tagit fram en pöse som hon haft på vinden. Ett dragspel finns där i och inte alls någon ljusblå hatt. Behöver inte smink för att bli så röd om kinden, för Ada är på gång och dansar tango som besatt. Vid Vinga är det fest, där ligger det en engelsk flotta. Men Ada är blasé och trött på stela engelsmän. De saknar all passion, hon flottans gubbar ska bojkotta. Får hon inte karl, så vill hon ha en sydländsk vän. En tango i Göteborg, en studie i mänsklig hetta, en sveper iväg din sorg och gör dina tankar lätta. Kom, låt oss aldrig förtvina, dansa på gator och torg. La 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 la, eldig som i Argentina, en tango i Göteborg. Hallå? Yes! Ja, då är det klart, gubbar. Men fattar ni inte vad ni har missat, va? Jag vill aldrig se er mer! Aldrig, hörde ni? Ni kunde slagit igenom, men jag kunde gjort det berömda, men aldrig mer! Bam! Jag har just missat kontraktet. Vad fan säger du? Har vi missat kontraktet? Ja, jag har just missat kontraktet. Hallå, vi har just missat ett skivkontrakt som kunde gjort oss berömda. Gubbar, varför skulle vi vilja bli berömda? Ja. Nej, nu kör vi en låt istället. Olle spelar på tangent. Jag drabbats av jazzbasillen. På denna låten har jag fått patent. Han är medlem av Fibrillen. Jag heter P och spelar saxofon.
En gång så sjöng jag om fullen. Min sax är stark som en vild cyklon. Han är medlem av Fyrbrillen. Vi vill inte slå igenom och sälja låtar på export. Om vi aldrig varit berömda kan vi inte heller glömmas bort. Jag heter Thomas, spelar basgitarr. Jag är ett snille bland snillen. Min passion är en god cigarr. Han är medlem av Fyrbrillen.